Och jag märkte nyss att min pappa håller på att fånga en arbok här i vårt eget hus. Så att jag ska göra nu en arbok. Inte ekan, utan en arbok. Titta! Ser den cool? Nej! Första gången jag hittar en bild. Arbok. Nej, det är andra gången. Det andra gången. Abak. Jag brukar alltid döpa dem. Med våld, titta. Ja, vilken här skulle våld vara, sa du? Ja, vänta, vänta. Sök. Vad heter den? Vad heter den? Sidat. S-E-E. Sidet. Det är ju bara en dålig ändå. Nej, den är bra att vara en sidat. 109. Ja. De blir ofta inte så bra. Nej. Jag bara ljuger. Ja. Det gör jag. Vet du varför? Ja, för du ville byta åt det. Där. Nej, faktiskt inte. Ja, men har jag inte den utvecklingen? Jag har ju den. Jo, det har ja, du. Så. Men jag vill prova. Jag vill se. Titta. Så här är den. Vänta. Var är den då? Men du hade inte den engelska läxa. Ja, men pappa! Hej mina vänner, nu ska jag volva till vilken volv vi har redan 5. Jag bedöper dem till så här. Swallowed 1, 2, 3, 4, 5. Och där kommer vara min sjätte. Swallowed. Hej pappa. Och, jag gör så här, nu. Jag ser inte CP:et. Ser inte CP:et. Swallowed 6. Bam. 1687, min bästa swallowed. Bam. Fan en bit. Titta. I have all these Pokemons. Så där. Så där. Jag kan evolva Duskull. Kan jag göra den här liksom 505. Jag valde den som förut pappa. Den här. Alltså jag vet inte liksom att den här kommer vara över 1000. Det är grymt. Men jag vet inte hur mycket. 1002. Den här är grym. Åh fan en bit. Vad är det för skillnad på den här? Och den här. Jävligt mycket CP. Du tar den. Åh fan en bit. Den här Growtle tar jag bort. Jag har en jävligt bra Growtle där. Vet sen 500. Alltså, jag fan. Så synd om min Monferno. Inferno, den är cool men. Vad fan en bit. Du ser det skinkt. Du ser det skrejnros. Du ser det spisen. Du ser det skärm. Jag måste take bort this. Vänta. Det är 600, jag kan fortfarande bara rappa den. Så här kan bli jävligt bra, vet du. Om ni hör i bakgrunden så är det den här kan jag också evolva till. Obama Snow från Snower. Evolve Snowa. Evolve to Snowa. Ja.
Mina vänner, jag håller på att bolla till Snowver. Eller Obama Snow. Jag har en som... Ja, bra. 1900. Inte som båda de här som blev 1322 båda två. Linnea är på rea. Mammoth Swine och Galade. Gurra, vem pratar du med? Jag spelar in en video. Aj, vad fan jag håller på med. Idag var jag till Stoutland. Det kanske ni såg på min förra video. Hej mamma, jag spelar in en video. Anförsant. Tjejen är mycket bättre än tjejen är mycket bättre än killen. Det här är mina två exempel. Jag hittar båda. Bam. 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 Can't get enough. Jan Mask. Det var länge sedan jag såg en Jan Mask. Fungos. Litwick. Den här Litwicken kan jag faktiskt ta bort. Nej, du, den där tar jag inte bort. Och Natton kan jag gå in på. Den blev inte bra. Ja, hörni, nu pausar vi den till en annan gång. Eller så går jag över till någon annan spel sen. Hejdå. Titta hur mycket jag kan power-uppa den där. Oh, jag power-uppar den här till 2035. Och en gång till så blir ni 2000, mina vänner. 2009. Gött. 2009, Miss Travis. Jag kan evolva till... Vänta. Spoj. Titta nu. Titta nu. Man går in där och sen... Mint. Miss... Miss Magus. Den här är fett cool. Den här är fett cool. Den här är fett cool. Can't get enough. Ja. Hej då. Fuck. Kläck ni och du nu. Dålig som fan alltså.